Jag heter Ida och många av er känner säkert igen mig från sommarlov. Vad menar du? Det vill bara dra! Jag älskar att vara programledare, men jag har faktiskt en dröm också om att bli en stor musikalstjärna. Därför ska det bli så otroligt roligt att göra den här dansvloggen. För då kommer jag tillsammans med några riktigt grymma dansare att få göra olika dansvideor. Vill du också lära dig att dansa precis som Ida? Titta på dansvloggen här i SVT Barn.